Den regerande svenska mästaren ska möta Josef Issa från Fighter Muay Thai i Göteborg. Ja, riktigt tuffing. Riktigt så här som orkar och kämpar och gnetar. Och där gör ingenting om det kommer lite blod någonstans. Det är ingenting som stoppar här. Och det var någon som berättade för mig om kvalet och jag fick inte vara med på kvalet, jag var utomlands då. Så att, men då var det, de sa det att den matchen han gick då, det var blod på coacherna, det var blod på varandra och det var blod på domaren och det var blod på alla som tittar på och det var, ja, det var ingen som gav sig. Sagt, det har alltså varit kval här tidigare för att leda fram då till SM-finalister. Därav då SM-finaler endast idag. Lysell mot Issa på förhand. Jämn match eller? Ja, har man tagit sig till final så har man ju presterat någonting. Så att, jag tror nog att det kan bli en jämn match. Jag tror att det kan bli en vän. Hon ser ju vältränare ut båda två. Ser ut som har gjort sin fysik. Vi vet att Patrik har bra kondition. Så att, sen så har vi då Fighter Muay Thai då, från Göteborg. Som är en genomgående bra klubb. Vi ser Alex Harris vara i bakgrunden som vann första matchen idag här. Precis. Och sen har vi då Jennifer Österlin då, som också är från samma klubb. Just det, Issa har samma coach, ja. Jens Fredholm som coachar alla tre där. Ja, så att om man tittar på Fighter Muay Thai, hur de brukar vara, så kondition brukar de ha i alla fall. Så att Det kan nog bli en väldigt tuff match det här. Sen har ju då Jennifer och Alex då, de tränar ju uppenbarligen väldigt mycket knä. Och inte kanske den här tråk-clinchen då, som vi har sett en del när man står väldigt nära varandra, utan de kliver in med knäna från distans och på vägen in då matar med knäna och knuffar bort hellre lite grann och så knäar och så sparkar lite grann. Vi får se om det har spitsar i klubben. Just det. Kan man ofta se det här, alltså en viss typ av fighting från samma klubb, att det speglar vilken klubb man är. Ja, absolut, absolut. Det brukar ju vara en chefstränare som vi skolar alla som klonar om då. Och det är lite fel, för att alla boxare kan alla inte skapta att boxas på samma sätt. Så en riktigt bra coach försöker ju utveckla det individen. Bra slag. Det var lite av i huvudspark han la in Patrik här. Än så länge tycker jag väldigt, väldigt jämnt. Vi såg i fjol på SM med fem ronder. Första ronden ofta var ganska avvaktande. Det känns ändå som att det är lite mer aktiva första ronder nu när man har gått ner på tre ronder.
Ja, för att nu säger man då att det bara är tre ronder och det är ju skillnad då, fem, det är fyra ronder kvar att jobba på mot en. Ja, man såg ofta att man kände lite grann på varandra, lite mer på varandra i första ronden. Och det är ju väldigt viktigt när man bedriver en idrott så här också, att man inte bara tittar sig blind på sin och försöker förstå sporten för mycket, utan man måste ju se det. All idrott är publikunderhållning och man måste försöka följa och göra det roligt för publiken, för att om publiken sviker och inte kommer att titta, då blir ju sporten döende. Vi ser rätt bra med folk i publiken här, tycker jag, ikväll. Ja, det är kul. Tänder till lite extra också mellanåt här när det blir lite extra hetta i matcherna. Och nu är 81 här. Här behöver man inte träffa rent om man slår ordentligt. Man kan få till en knock i alla fall. Så att här är det ganska absolut. Får man in en bra träff på ett oskyddat i ansiktet, så tar det alltså på huvudet, helt klart. Det är främst de här lite tyngre vid klasserna som vi ser knockar. Ja, det blir bättre utdelning där på slagen. Och det är därför det är rätt så populärt med tungvikt då, för att ja, det är ju mer knocka där. Mm. Sen måste vi ju då erkänna då att generellt sett, nu säger ju inte alla då, men det finns ju då, generellt sett så är ju thaiboxarna inte så där fantastiskt duktiga på att slå. Utan de kan slå hårt, men de slår ju inte tillräckligt snabbt. Det handlar ju inte om att slå jättehårt om det är långsamt, utan det handlar om att slå rappt och snabbt. Och det största möjligheten att få ner någon på knock, det är ju faktiskt att slå ett slag som motståndaren inte ser. Det gör man genom att dölja, så man slår fler slag och man slår kanske en fint och så går man en annan väg. Och det är det som kan knocka, och då behöver det inte vara jättehårt. En ren träff på hakan. Ja, alltså, så precis. Som man inte är med på. Men det tar det så här. Patrik gått på ett par smällar här. Dels nu har han sparkat mot kroppen och så har han även fått en del slag här. Mm. Så jag tycker Josef har fått en litet övertag här i andra ronden. Där skulle han ju inte backat undan, utan där hade han, fick han in två, tre slag. Där skulle han ha fortsatt. Det är bra att domaren går in och bryter innan de börjar ramla ihop i en hög då, utan som inte då genererar några poäng. Så att han kliver in och aktivt, för att han ser ju vad som kommer ske. Att de kommer att försöka fortsätta med någon sorts nacksving då nere i. Jag tycker Josef träffar bra med slagen här nu. Patrik går på väldigt många. Yeah.
avslutning på Patrik också. Mm. Ja, det här kräver nog någonting att Patrik hittar på någonting här för att vända. För det känns väl som att Josef har ett litet övertag. Malmö är oftast väldigt duktiga på coacha tycker jag. De brukar kunna kliva in och ändra gameplan så att säga. Och det är väldigt viktigt att man kan ändra stil när man boxas. Och det är det som gör en bra. För att går man i en turnering till exempel, då kan man inte bara gå in och ha en stil. Ja, vissa kan ju det om man har en vinnande stil. Men ofta så möter man boxare då som är, den kan vara lång, man kan vara kort, man kan vara snabb, man kan vara det ena. Och bra boxare, man kan vara bra på sparka. Då måste man ha ett litet olika beteende. Det går inte bara att köra sitt, för då, till slut så kör man fast. Och där brukar Malmö kunna vara duktiga på att kunna ändra boxaren. Då. Så du tror att de instruerar Patrik inför tredje ronden om en lite förändrad plan så att säga? Ja, men det känns ju som Josef, eller ja just det, Josef är ju väldigt stabil här nu och han har ju, jag tror att det blir svårt för att Patrik måste in och göra poäng. Mm. Och så där har de ett litet problem. Det känns som att Patrik inte riktigt får utdelning med sina försök. Missar ganska mycket luftslag och sparkar. Ja, och det är ju otroligt tröttande att inte nå fram med sina tekniker. Ja, matar han på. Ordentligt här, Josef. Ja, kom. Patrik vill cykla lite grann också, men... Ja, det är faktiskt han som är underläge. Patrik chans här, är det knock eller vad? Ja, nu jag tror att... så pass mycket under. Så att ja, det tycker jag. Han kommer inte, jag tror inte han tar det här, inte ens om han tar eller får till en räkning så kommer han ta det här. Ja. Försöker komma in på Josef, men han har bra räckvidd, Josef, känns ja, som och han håller ifrån bra. Jag tycker han boxar väldigt smart och det tycker jag han ska ha eloge för här, för att han gör det väldigt bra här nu. Han förivrar sig inte, jag tycker att han boxas klokt på alla sätt och vis. Träffar man så mycket med slag som han har gjort, då blir man lätt lite övermodig och vill kliva in och avsluta. Men han boxas väldigt klokt. Mm, sista minuten då, som sagt, Patrik förmodligen behöver han gå på knock här för att gå segrande ur den här fighten. Ja, försöker, men... Det känns som att Josef boxar smart här mot slutet. Ja, det är väldigt kul att se en person då som, dock, han har inte jättemycket rutin, men han boxas faktiskt väldigt, väldigt klokt här tycker jag. Och det är kul att se. Ja, och där är matchen slut. Bästa polare. Ja. De är bästa polare. Precis. Ja, men det är det som är så härligt att se. Jag kan tänka sig att man ska bli förbannad och bli slagen på käften i 9 minuter. Men de är alltid med kompisar efter matcherna. Ja, det är underbart. Men man är ju uppe i ringen för att man tycker att det är roligt. Man tycker att det är jättekul att hålla på och tävla och få vara med i den här
atmosfären och den här spänningen, nervositeten och det här, det, inramningen, och det är ju jättehäftigt. Men om alltså, jämför man till exempel med en proffsboxning eller sådär, det är ju ganska mycket liksom stirra ut varandra, och i och för sig ett spel kanske mycket, men det känns som att de är förbannade på varandra på ett helt annat sätt. Men någonstans så börjar man ju se igenom det där, men det är ganska mycket kompisar där också. Det är ingen som vill någon annan illa egentligen, men visst finns ju inte det där. Ja, väntat Josef Issa vinner SM-guldet och blir hissad också av sin motståndare. Ja, det är snyggt. Då har vi ytterligare en svensk mästare då från den här klubben. Fighter Muay Thai i Göteborg.